Nästa kategori här i prisutdelningen är kategori teknik. Varsågod Kristina. Ja, teknikbidragen. Från början så hade vi inte jättemycket teknik, men redan år två så dök det upp såna här små teknikkillar i årskurs 8 och då införde vi ett specialpris för dem. Och sen har det etablerats och blivit ett riktigt pris. Så när vi gjorde om tävlingen i fjol så bestämde vi att nej, men teknik ska ha ett egen kategori. Och teknikpriserna i år, vi har faktiskt aldrig sett bättre tekniksajter än de som är nominerade i år. Men det var också en hård kategori i förhållande till vilka som deltog. Så det var svårt för juryn att ta ut de nominerade. De nominerade är ideologier, eller ja, det här är Exacode står det för. Exacode, som nomineras med följande motivering. En egenutvecklad webbplats som på ett snyggt sätt visar upp en produkt som besökare även kan påverka under utvecklingens gång. En riktigt grymt spel tycks resultatet ha blivit. De nominerade också ideologier eller Time 13 ideologier som nomineras med följande motivering. En sajt för den som är osäker på sin ideologiska tillhörighet. Eleverna från Karlstad får besökarna att vilja tänka på sin ideologiska ställningstagande genom ett kult och lärorikt quiz med bra payoff, utan krusiduller. Och den sista nominerade i årets tekniksajt är thestudybay.eu. En imponerande crowdsourcad plattform för studieresurser. Enkel och på samma gång en bra idé. Som ett exempel på entreprenöriellt sätt att erbjuda utbildning via en egenbyggd och sofistikerad teknisk plattform. Att utvecklarna själva har lärt sig saker på vägen med detta jättejobb är såklart en bonus i sammanhanget. Stort grattis till nomineringarna! Yes! Och bronset i den här kategorin har en motivering som lyder. För en snygg och proffsig sajt som fyller sitt syfte, de heter Exacode! Varsågod, du kommer på sätt! Exacode, här kommer gänget alltså. Två kommer att börja plugga vidare direkt efter gymnasiet och en ska åka och säsonga i Alperna. Var det inte så? Det låter så i alla fall. Ja, det kan bli så. Hur kommer det sig att ni har gjort en sån sinnesfullt bra sajt? Ja, vi skulle utveckla en applikation och så skulle vi då göra reklam för vår app. Så gjorde vi en hemsida. Varsågod. Det är det bästa sättet att marknadsföra vår app, känner vi. Alltså, när jag var liten så fanns det två spel att välja mellan. Det var Skitgubbe och så Finns i sjön. Och skulle man ha riktigt kul så ställde man sig i en dörrkarm och så tryckte man ut armarna i 3-4 minuter. Och sen gick man ut ur dörren och så kändes det som att armarna svävade. Och med det sagt så var det alltså inte bättre förr. Idag är det lite andra spel som gäller. Vilket är världens bästa spel? Det är en svår fråga alltså. Jag är en Modern Warfare-kille om det är någonting. Då har vi det. Tack för svaret. Kristina, varsågod. Har ni varit framgångsrika då? Har många laddat ner ert spel? Det har ju varit en del som har laddat ner våra spel. Men det hade ju kunnat vara fler. Mm. Vi har fått mer besökare på hemsidan. Vilket vi tycker är roligt, för vi gillar hemsidan. Ni gillar hemsidan mer. Men det som juryn var väldigt imponerad av var ju att ni hade liksom ett forum där man kunde vara med och utveckla. Har ni fått mycket input på spelet? Ja, absolut. Och sen så har ju kunderna kunnat lägga till någonting som vi sedan kan lägga upp i en uppdatering av spelet. Liksom. Mm. Kommer ni fortsätta att utveckla det här spelet? Eller liksom dör det nu när ni lämnar gymnasiet? Eller hur har ni tänkt? Det kommer ligga kvar på Google Play Store. Det heter AREQ. A-R-E-Q. Så det är bara ladda ner. Ja, det är rätt. Passa på att marknadsföra. Stort grattis! Härligt jobbat, Pågar! Då ska vi se var silverpengen landar någonstans. Motiveringen lyder: för en webbplats som är byggd för alla som är svaga för quiz. Samtidigt som vi får en lärorik payoff och heter Ideologerna. Varsågod. Jag kom inte den. Jag har problem med min presentation. Här har vi gänget ifrån Karlstad alltså. Hur gjorde ni, Oskar, när ni skulle klura ut de här frågorna till ert quiz? Vi delade upp klassen i grupper, så varje grupp fick då några ideologier. Och sen så fick de formulera frågor som de tyckte representerade den ideologin. Är det så att politiska partier råkar höra av sig precis innan valet och sådär?
Det har ju inte varit något val sedan vi började utveckla. Vi får se 2018. Kristina, vad undrar du kring den här sajten? Jag undrar, och det undrade faktiskt juryn mest över när de satt med era. Det var en stor diskussion. Det var, hur väger ni de här olika svaren gentemot varandra? Ja, jag stod för designen, han var svaret. Okej, okay. Det är han som har svaret, då vill vi veta. Så vi försöker lista ut om ideologierna så här, för ekonomisk frihet eller att man tar ekonomin tillsammans och sen individuell frihet eller typ mer socialistiskt. Och sen så väger vi frågorna om man åker åt höger eller vänster. Och sen finns det vissa saker som extremideologierna som har speciella frågor. Och då ska man hamna rätt så säkert, hoppas vi. Ja. Har ni fått liksom någon sorts utvärdering då? Har liksom många testat eller hur har ni gjort liksom för att säkerställa att det blir rätt? Alltså, vi har ju fått hela klassen att jobba och vad heter det, ta quizet som små hamstrar. Så det ska vara ganska pricksäkert. Det ska vara ganska pricksäkert. Mm. För det var också så där roligt med juryn, eftersom jag då satt med i jurymötet. Så de var ju också så här, men jag testade igenom alla frågor, precis alla. Och så kom jag fram till det här och jag är inte säker på att det är jag. Liksom. Så att, det fanns ju sådär. Och där kom då frågan, hur vägs det här och hur ska vi säkerställa det och sådär. Har det varit roligt att liksom färga in själva kodandet i samhällskunskapen? Ja, det tycker jag. Det blir lite annorlunda mot att bara läsa på någonting och ha ett prov. Att man faktiskt får göra någonting vettigt. Jag har en fråga till. Ni har ju kommit från skola som har varit framgångsrika i webbstjärnan tidigare. Är det någonting som liksom gör att man måste liksom axla ett visst arv eller så? Hur ser det där ut? Säger lärarna att ni måste delta i webbstjärnan, nu ska ni vinna här? Eller hur ser det ut? Nej, men det är väl frivilligt. De har idéer och man får chansen. Men sen är det upp till eleverna liksom, om man vill vara med. Mm. Fantastiskt arbete ni har gjort. Stort grattis. Njut av livet och silverpengen. Då rullar vi in alltså mot guld och då ska vi se här vad det står på denna fina lappen. Nomineringen och motiveringen lyder. För att ni genom ert arbete realiserat en fantastisk idé med en fungerande teknisk lösning. Vinnarna är ifrån Hudiksvall, thestudybay.se. Välkomna upp! Hur känns detta, Adam? Ja, det känns grymt. Det gör det. Vad tror du detta? Ja, det var väldigt bra webbsidor inom kategorin teknik. Så man, det var spännande. En ödmjuk vinnare. Hur gjorde ni egentligen det här arbetet? Hur gick det till? Ja, vi planerade det för många, många veckor och månader. Vi trodde helt enkelt att vi aldrig skulle klara det. Men när tiden gick så insåg vi att ja, vi kanske kan göra den här sidan bra. Har du själv höjt dina betyg sen du började med det här? Ja, alltså jag hade kunskaper innan jag började med den här kursen. Så jag vet inte riktigt. Läraren. Vi får se. Ja, det fick jag tummen upp där. Det ser bra ut inför studenten helt enkelt. Varsågod Kristina. Alltså, jag som då registrerade mig och så skapade jag en användare. Jag blev ju lite sådär förvånad över vilka resurser som fanns där. Hur har ni tänkt att ni ska få liksom ännu mer kvalitativt arbete innehåll på den här sajten? Alltså, vi har ju liksom planerat ganska bra och vi har liksom sett hela tiden upp nya idéer för hur vi ska utveckla sidan. Och vi har planerat lite fler möten och där vi sitter och diskuterar olika idéer. Och sen har vi olika system där vi har planerat på att lägga in spel lite om poäng för att liksom motivera folk att studera och göra kurser och ja. För det är verkligen en schysst helhetslösning. Men tanken är väl också att ni har tänkt att man ska crowdsourca innehållet så att ni ska ha fler deltagare än ni. Eller är det ni som ska bygga alla resurser? Nej, det är ju användaren själv som skapar kursen. Och då tänker vi ju att lärare till exempel, eller folk som kan saker, ska liksom lägga upp kurser där de visar på hur man gör saker. Och man kan ju lägga till bilder. Vi ska lägga till så att man kan lägga till videos. Jag vet inte om vi kan göra det just nu, men det kommer. Man liksom ser till att andra användare lär sig det som folk kan. Mm. Så det är
Hur tänker ni kvalitetssäkra andras innehåll då? Eftersom mitt eget arbete är väldigt kvalitetssäkrat, eller hur? Så hur kvalitetssäkrar ni då ifall jag lägger upp en kurs? Vi tänker väl egentligen bara... Ja, jag vet faktiskt inte riktigt. Nej. Helt omöjligt. Vi har ju en funktion där man kan rapportera en kurs. Om den är inte liksom så bra och sånt, så kan då meddela vi då användaren vad den ska förbättra då. Och som inte den gör det, då tar vi bort kursen helt enkelt. Schysst, vilken bra kvalitet. Alltså smart idé att ha en rapporteringssystem. Är det något annat som ni vill säga? För det är en, alltså, har ni inte varit inne och skapat ett konto på thestudybay.eu, så tycker jag att ni ska göra det. Om inte annat för att se vad faktiskt de här killarna har gjort. För det är en väldigt schysst lösning. Oh, jag undrar även en sak till. Hur kom ni på namnet? Vem vill svara på den? Ja, om man tittar på namnet så det smyger iväg lite mot The Pirate Bay som en olaglig fildelningssida. Men vi tänkte att om vi vänder om det där istället så att vi delar kunskap då. Lagligt. Jag vet, ja, det finns säkert olaglig kunskap om, men då tar vi bort det. Men, ja, men dela kunskap helt enkelt istället. Det är liksom en metafor till fildelningen fast i laglig form. Ja, det är ju även er logga anspelar ju stenhårt på The Pirate Bay faktiskt. Och det är mycket med glimten i ögat. Det gillade jag jättemycket fast jag inte fick säga något till juryn. Så. Stort grattis! Grattis! Fira guldet i Hudiksvall downtown. Då mina vänner har vi kommit halvvägs in i prisutdelningen.